Idag befinner vi oss mitt ute på en åker för vi ska få följa med och se hur det går till när jordbruket drar igång på våren. Hannes, tjenare! Tja! Vårbruk, det är nu ni liksom kör igång, ni harvar och ni sår det ni sen ska skörda i höst. Det är lite så det funkar. Man sår ju grödor på hösten också då. Okay. Men sår en del på våren nu. Ja, för det här är, det är för det första en ganska krallig traktor, men sen är det väl någon slags såmaskin det här bakom, eller? Precis. Vad är det vi ska så med den här då? Ja, vi har ju, det är ju första dagen vi sår idag. Så vi sår lite ärtor just nu. Aha. Sen ska vi så lite lin sen också. Så Ja, det är väl de två grödorna vi kör nu på våren. Aha. Och när är de klara att plockas upp i marken? Ja, det beror lite på väder och vind och sådär såklart. Ja. Men det blir ju i höst någon gång. Ja, just det. Som det här är. Just det. Moget så att säga. Ja. Men innan man har kommit så här långt, då, vad gör man då? Efter det liksom är färdigt på hösten, det är färdigskördat. Hur förbereder man för där vi är nu då? Det är ju väldigt olika vi gör inte heller på samma sätt varje år, utan det kan vara lite grann beroende på förhållandena på hösten och sådär, så anpassar vi oss lite. Men är det som är lite kul också med liksom lantbruk, att förutsättningarna förändras? Även om fältet och platsen är densamma så blir det nytt. Det blir liksom olika förutsättningar varje gång. Ja, men jag tycker jag tycker det är lite kul att fundera ut själv liksom, vad blir bäst att göra nu. Att det liksom inte är så skrivet i sten vad man ska göra, utan att man får anpassa sig och klura lite vad som blir bäst. Liksom. Det tycker jag är kul. Men det är ju en John Deere då. 8R370 heter den här. Ja. Så det är väl våran stordragare egentligen. Ja. Den här sår vi med både. Den här går i princip bara framför såmaskin, både på våren och hösten. Okay. Är det som är något, alltså bland det tyngsta redskapet man kan alltså för oss är det ju så. Det beror ju helt på. Det kan ju finnas gårdar där man har någon såmaskin som går väldigt lätt och sen andra redskap som går betydligt tyngre. Men ja, just det. För oss är det väl såmaskinen. Det beror också väldigt mycket på förhållandena. Så en torr och fin vår så går det ganska lätt och så. Okay. Men på hösten kan det vara lite att man sår i lite sämre förhållanden, och då kan det behövas några extra hästar. Men det är mycket hästkrafter, när man pratar traktorer då är det hästkrafter. Vad ligger den här på då? Den är väl på 370 säger men man brukar prata om ungefär 400 hästar på den här. Ja, okej. Och så att man har dubbelmontage då, är det för att man vill ha mer drag eller göra mindre påverkan på marken? Det är väl framförallt för att få mindre markpackning. Ja, okej. Trycker man, ju större yta man kan fördela vikten på, desto bättre. Ja. Ju mer man trycker ihop jorden, desto svårare får rötter och grejer att ta sig ner. Så det är därför. Ja, många kanske undrar det när de ser de här traktorerna åker med breda på vägen och undrar vad fan de håller på med. Men det finns en anledning. Ja, just det. Det är inte bara för att det ska vara lite coolt. Nej. Ja, men vi hoppar in och kör igång. Ja. Nu ska vi ju så. Vad var det för någonting nu? Ärtor så vi nu. Det har man väl lite så, tänker jag, att man har lite en chans på sig att få till det, eller? Eller? Ja, nej men så är det ju. Det är därför, så här på våren är det ju väldigt noga just med harvning och sånt där. Att man får till det bra liksom, så att man vet att det blir fint när man sår. Ja. Det är ofta bättre att dra en harvning för mycket än för lite. Liksom. Ja, just det. Att man har fått så bra förutsättningar som möjligt. Ja, precis. Man skapar ju sina egna förutsättningar. Ja, okay. Men hur är det nu då? Det ser ut att vara väldigt torrt och fint, i alla fall längst upp på ytan. Ja. Är det bra liksom, förutsättningar nu, eller? Ja, men det skulle jag säga att det är ganska optimalt. Ja. Det är torrt och fint så att det bär och är bra sådär, men vi har ändå lite fukt där vi sår fröna. Så att det kan inte bli bättre skulle jag säga. Nej. Du trycker inte på någon pedal just nu. Nej. Du sitter inte och håller i någon ratt heller. Nej. Vad är det du gör? Ja, man kan undra det. Det svåra med det här är ju inte liksom... Det styr ju sig självt och allting liksom. Man behöver inte göra så mycket. Det är att man ska hålla koll. Se till att man får ett bra djup. Djup liksom. Men traktorn kör själv nu? Ja. Ut efter ett... Jag kommer att ta i ratten själv och vända här när vi ska vända. Men den kör sig själv i dragen om man säger. Den håller ett rakt spår liksom. Aha. Och nu börjar vi komma fram här. Nu kommer jag ju ta tag och vända runt. Ja.
Då är det ju egentligen inte svårare så att man bara vänder runt. Då trycker man på en knapp. När traktorn ska köra själv igen så är det bara att luta sig tillbaka. Men den här som sår grejer, den är på hela tiden, eller styr du den också? Den matar ju inte ut något frön när jag har lyft upp maskinen, om man säger. Nej. Gjorde du det nu när vi vände eller? Ja, precis. Aha, då lyfter man upp maskinen ur backen. Okej. Och sen, så då slutar den ju då att lägga ut frön. Ja. Men nu är den igång igen då? Liksom. Precis. Då ser man att det snurrar här och allting. Sen har ju här, om man ser det där, men längst bak på såmaskinen sitter det ju en gul och grön hatt. Ja. Det är då en GPS-mottagare som då pratar såmaskinen med traktorn. Okej. Så att den känner av, det är ju inte säkert att, nu drar vi ett rakt spår här, men det är inte säkert att såmaskinen går helt rakt bakom traktorn så. Ja, just det. Så då pratar de med varandra så att traktorn vet hela tiden vart såmaskinen är. Så är såmaskinen 10 cm till höger. Då kompenserar den traktorn då så att det blir drag i drag perfekt hela tiden. Det är på den nivån alltså? Ja, så det är jäkligt fint faktiskt. Annars kan man få lite så här att det överlappar åt ena hållet. Sen blir det en liten mista åt andra hållet så att det ser inte så roligt ut. Och det kommer man se sen om någon månad när det börjar växa upp då? Att här vart det ett litet glapp helt Ja, enkelt. precis. Aha. Men det slipper vi nu då, vi har det här. Just det. Så det är fint. Som man ser här, nu ligger det liksom 14 cm åt sidan mot vad det egentligen ska göra. Eftersom då känner den av då vart såmaskinen är. Ja. Lantbruk kan ju se liksom basic ut. Det är en traktor ute på en åker. Ja, absolut. Alltså att det är väldigt old school. Men det, och man kör fram och tillbaka. ja, men det är fruktansvärt mycket, kan vara fruktansvärt mycket teknik i det också. Ja, men absolut. Men det tycker jag är lite kul. Ja. Med lite teknik. Så sen så kan man ju, alltså, det är ju ingen som säger att man måste ha all teknik för att få det att funka. Nej. Men jag tycker det är kul. Man kan nöda ner sig och få till de här riktigt fina detaljerna liksom, Ja. så att det blir enkelt. Liksom. Ja, men jaga perfektion. Ja, men lite så. Men det här är en liksom rolig tid på året. När Ja, man kommer men igång absolut. med det här. Precis, som vi sa förut. Där man har hela vintern när man har frusit och plogat snö mitt i nätterna. Och så har man sopat den här sanden på våren som inte är så kul. Och så precis. får man äntligen komma ut och så lite grann. Det är riktigt kul. Ja. När det här är klart nu då, för att nu när du har liksom gått över det här ett varv, då är det här sått och färdigt. Precis. Vad gör man sen då? Man sitter inte bara och väntar liksom? Eller? Nej, det här kommer vi ju då efter det här så kommer vi ju välta det här. Då går man ju och återpackar marken lite lagom sådär. Man kan jämföra det ungefär med att om du sår ett frö i din trädgård så kanske du klappar till det lite grann med handen liksom. Och det är för att fröna ska få ordentlig liksom, jordkontakt kan man säga. Sen vill man ju inte bara banka ihop det totalt så att det ska inte vara som att du står och hoppar på det lilla fröet. Men det ska liksom få ordentlig jordkontakt. Ja. Men går du på att göra det ganska direkt? Ja, det skulle jag säga att vi gör här så fort vi kan. Okej. Kanske redan ikväll kommer någon ut och gör det. Sen är det bara att låta det växa egentligen. Sen så blir det väl säkert någon ogräsbekämpning senare också. Ja, okej. Just det. Men ni på den här gården, ni har inga djur? Nej. Utan ni håller bara på med, säger man spannmål då? Ja, spannmål eller växtodling kan man säga. Växtodlingsgård. Men det mesta ni odlar här, det är sånt som man i slutändan äter till så, eller? Det kan man väl säga. Ja. Det måste ju vara något som är kul också. Att man har liksom ett fält och sen väljer man liksom själv vad man väljer att plantera där. Ja. Eller? Jo, men precis. Och så får man ju klura ut lite grann. Vissa grödor kan ju passa bättre på vissa fält och såna här saker. Sen måste man ju ha lite, man måste bryta av lite grann. Man kan inte bara för att det går bra att så en viss gröda här just. Så kan man inte så den hela tiden bara. Man måste variera lite grann på fält till fält. Liksom. Aha. Vilken gröda är roligast? Ja, vete är ju roligt liksom. Det är mycket tid och man kör många gånger på de där fälterna med gödsel och med ogräsbekämpning och grejer. Men sen är det är roligt att träska vid. Ja. Så är det. Så det är ju våran huvudgröda också liksom. Det är ju det. Alla de här grödorna vi sår nu på våren, det är egentligen avbrottsgrödor för vetet liksom.
Men när så man veta då? Ja, men det är Ja, man kan ju så det både på våren och hösten, men vi såg ju det på hösten. Okej. Och då skördar man det? Ja, Ännu det senare växer först. ju Det växer ungefär ett också. år kan man säga. Så att Aha. man sår det och sen så... Man sår det på hösten och sen så skördar man det nästa höst. Jaha, okej. Men vad gör man däremellan allting då? Är det en jäkla massa tid att bara sitta och vänta? Nej, jag kan ju gå in på... Man behöver inte gå in på alla grödor vad man gör så, men det brukar väl vara ungefär en månad eller någonting där på sommaren som man inte gör så mycket. Ja, okej. Annars så är det full fart med både gödning och ogräsbekämpning och man ska bekämpa sjukdomar och insekter och Ja. allt möjligt vad det kan bli. Man vet, så det brukar bli körning. Jag vet ju vad jag kommer göra nu i alla fall Ja, fram det är så. till nästa vinter. Ja, det det är brukar så. bli traktorn liksom för Ja. det mesta. Men är det mycket teknik där också då? För att hålla koll på liksom hur sakerna mår i marken? Ja, teknik och teknik, det är väl mer att man ska kunna se det med ögat. Okej. Är det. Det får man lära sig. Ja. Och vara ute och kolla och titta efter saker. Så man lär sig ju också ganska snabbt. Liksom. Det är ju ungefär samma saker man får göra varje år. Och vad kan det vara då? Ja, men för det mesta är det ju... Man får ju spruta ogräs i alla grödor i princip. Ja. Minst en gång. I alla fall för oss som är konventionella. Då. Har man ekologisk odling då kan man ju inte spruta så mycket. Nej, just det. Men för oss som är konventionella då, så är det i alla fall ogräs en gång i princip alla grödor. Ja. Sen är det väl vanligt med svampsjukdomar och såna här saker också som man får bekämpa. Vissa grödor kan vara väldigt känsliga mot olika insekter. Aha. Det finns att göra. Det finns Ändå. att göra, Ja. absolut. Ja, just det. Nej, det är inte så att man rullar tummarna efter sådden bara, att man Nej. kan vila ut. Utan då är det bara att fortsätta. Ja. Men vad sa du, nu ska vi gå ut och kolla hur fröna lägger sig? Ja, precis. Kolla lite sådjup. Vi se om vi hittar. Här ligger en ärta. Ja, jäklar det. Den ligger ganska bra där. Så ser jag, de är ganska stora. Här ligger en till. Men den lägger så pass tätt ändå alltså? Ja då. Då brukar man kunna hitta det liksom som är som i en rad. Men hur visste du exakt vart Här. du skulle En till. börja gräva nu då? Ja, det var bara lite tur. Ja, okej. Men där ligger de ganska bra ärtorna. Ja. Ser att de ligger fint i fuktig jord där liksom. Ja. Man kan prata mycket man vill om sådjup och grejer. Som sagt, ärtor ska ner ganska djupt. Men det viktigaste på våren tycker jag är att man får ner fröna i fukt. Ja, okej. Eftersom att det väldigt ofta blir torrt så här på våren och försommaren, så Mm. är det bra om de ligger i fukt så de kan gro i alla fall. Mm. Men vattning och sånt där, gör man det också eller? Ja, faktiskt. Vi har ju bevattning här Ja. på den här gården och sen har vi på en till gård en damm. Det är väldigt ovanligt skulle jag säga. Det är så. I alla fall för sådana grödor som vi odlar och i det här området. Men vi har, ser det står en brunn där till exempel. Det är en hydrant som vi kopplar på bevattningsmaskiner och så pumpar vi vatten ner från en sjö här nere. Så vi kan vattna. Mm. Kan vi göra. Men det är så här, visst, det är absolut jättebra att kunna vattna, men blir det torrt så har vi problem ändå, för vi kan ju vattna kanske bara några procent av arealen ändå. Mm. Vi har ju så mycket liksom, och det här, absolut att det är fint att kunna vattna det här, men det blir ändå problem om det är torrt liksom. Och det blir väldigt ofta torrt här. Men Det får inte så mycket regn. Är det liksom, när man pratar väder och vind, det är just en sån grej som kan bli bekymmer att det blir torka? Ja, det är ju det största liksom. Och Ja. det är det. Man kan ju lägga ner hur mycket tid och pengar man vill på att få det hur bra som helst och massa ogräsbekämpning och allting. Men sen så kan det bli torrt liksom, så blir det ingenting ändå. Nej, okej. Så att det är ju en gambling liksom. Ja. Allting. Och sen så blir det en bra skörd, då går ofta priset på varan ner. Ja. Eftersom att det finns så mycket av det. Ja, just Så det blir aldrig bra. Det är därför bönder aldrig är nöjda. De är alltid lite griniga.
Här fyller man på då. Okej. Så det är som 2 olika avdelningar kan man säga. Här är en vägg emellan och sen här bak kan man då ha gödning om man kör det. Nu kör ju inte vi gödning så nu, då kan vi fylla ärtor här bak också. Okej. Och så sitter en skruv i botten och kan man skruva fram det sen. Ja, just det. Men det är som ett kapell bara som man öppnar och fyller och sen stänger man det. Precis. Men den här kan ju fylla ganska mycket. Det behöver inte bara vara ärtor heller liksom. Det kan vara det är det man massa sår. olika. Ja. Det man sår fyller man i. Ja, exakt. Nu ärtor som sagt så sår man ju ganska mycket volym så det är ju bara att försöka få den så full som möjligt. Ja. Så om man något annat, som man sår kanske raps eller något sånt, då är det fruktansvärt lite man sår ut istället. Så då kanske det bara ligger lite grann i botten där så kommer man hur långt som helst ändå. Jaha, okej. Så att, Men just ärtorna läggs ganska tätt. ja, precis. Det är en jäkla massa rör. Ja, Eller precis. slangar, eller vad ska man kalla det för? Ja, men exakt. Och det är här det liksom går ut fröna då? Precis. Så du har ju egentligen... Kolla de första slangarna här som går direkt utifrån sålådan. Ja. Det är slangar för gödning då. Aha. Men där kommer det ju ingenting nu. Nej, just det. Utan det är de nästa 2 här som kommer uppifrån. Det är som en fördelare som sitter där uppe. Ja. Så går det då ut i alla de här slangarna så ut till varsin bild liksom. Så sår man då i rader liksom. Ner Ja, här, precis. liksom. Så går det då en tallrik här och skär ner liksom. Som en liten skåra. Så lägger en fröet i den lilla skåran. Ja, just det. Och det är den som gör att de kommer ner, liksom inte bara lägger sig på ytan, utan de kommer precis. faktiskt ner lite grann. Då. Precis. Men där kan man ställa in ganska mycket beroende på vad man sår, eller? Ja, precis. Olika frön vill olika långt ner? Exakt. Ja, okej. Så djupet går ju att ställa in och det måste man kunna göra som sagt. För att man vill ju så olika beroende på vad man sår för gröda och beroende på förhållanden och sådana saker. Sen här framme har man ju då 2 rader med bara vanliga tallrikar. Ja. Och det ska ju då vara som ett förbearbetande redskap som man kan, om man inte tycker att det är riktigt bra liksom förhållanden innan, kan man trycka ner dem där så kanske det blir lite bättre. Ja, just det. Sen så har man ju också en sladdplanka här efter då. En vad då? En sladdplanka kallas det därför. Det är sånt som sitter likadant på harvar och såna här saker också. Ja, okej. Så det är ju, den kan man ju trycka ner lite grann i jorden då, så föser ju den med sig lite jord hela tiden. Aha. Så om det är någon ojämnhet eller någon liten fåra eller någonting så ska det då den fösa ner jord där. Ja, just det. Men har du kört med det här? Det har inte du haft nere nu när vi har kört, eller? Ja, jag har väl tallrikarna kanske lite i och det brukar jag ha bara för att det känns bra. Ja. Det är jättefina förhållanden så Ja. det här behövs inte egentligen. Men... Nej. Men det är det man liksom sitter och kollar bak hela tiden och kollar resultatet och så får man anpassa utifrån hur det blir. Liksom. Om man ser ner här så ser man att det är väldigt mycket grejer och väldigt tätt med allting. Ja, herregud. Så man får ju hålla koll så att det inte är någonting som sitter fast någonstans eller någon sten som har kilat fast liksom. Eller något sånt. Så det är det man sitter och kollar på hela tiden egentligen. För traktorn kör ju sig själv i princip. Ja, just det. Men vad är det som kan ställa till det då? Men här är det ju... Det är ju att det fastnar någon sten eller någonting någonstans. Som kan... Då kan ju den göra så att en tallrik slutar snurra då. Ja. Och då börjar det fösa jord väldigt lätt. Ja, då blir det kan bara man som trycka ett dike sönder. liksom. Ja, eller så kan det börja fösa jord om man trycker upp det och trycker sönder saker och såna här saker. Så det är väl det. Sen kan man ju ha alla möjliga problem. Men det är väl det vanliga. Men det blir mycket så problemlösning ändå liksom. Ja, att men det händer grejer. Det är väl mycket det som är lantbruk idag, att man ska... Som vi såg, traktorn kör sig själv, så det handlar ju om att man ska veta vad man ska göra när det börjar strula liksom. Ja. Men här har det ändå hänt lite grann om man backar 50 år i tiden liksom. Absolut. Då var det inte riktigt den här tekniken bakom. Nej, så är det. Men det är väl ändå liksom, det är ju fortfarande ett hantverk. Men det är fortfarande väldigt mycket sådana hjälpmedel och tillsammans så blir det jäkligt kul. För man kan uppnå ett jäkla resultat också. Ja, absolut. Och det handlar ju mycket om att det blir bekvämt liksom. Ja. Man måste våga lita på all teknik någonstans, kan jag tycka. Men sen kräver det ändå liksom erfarenhet och att man faktiskt går ut och liksom gräver fram någon ärta för att veta också hur man ska ställa in grejerna. Precis. Det är inte så att sakerna bara... Det är inte bara att det gör sig självt. Nej, så liksom. Så är det. Nu har ju vi kör ju så mycket liksom, så att mycket handlar om att man måste vara effektiv liksom också. Ja. Det skiljer en bra och en dålig förare liksom, att det rullar på. Men hur långa dagar blir det för dig då, den här tiden
alltså när det är väldigt intensivt och man vill få ner grejer i backen så fort som möjligt. Ja, det beror väl helt på, men det brukar ju bli långa dagar. Det brukar ju bli, man är hemma och sover typ. Det är typ så. Vad är det roligaste med ditt jobb då? Ja, svår fråga. Eller är det liksom kombinationen som gör att det blir Jag brukar alltid kul? säga att jag tycker att variationen är rolig. Ja. Just det här att man får göra så mycket olika saker. Så nu, visst, absolut, nu kommer jag sitta i den här traktorn i säkert ett par veckor och bara göra det här. Men det man ser till hela året så är det, till hela året så är det ju variationen, att man får göra så mycket olika saker. Ja. Nu får man så, sen så får man se till att det växer bra och hålla bort ogräs och allting, och sen får man skörda det sen så kanske det blir lågsäsong, då får man plåga lite snö, köra någon grävmaskin, köra lite lastbil och ingen dag är den andra lik i princip. Det tycker jag är jävligt kul. Ja, Edvin, du är väl typ uppvuxen på den här, ska man kalla det gård eller vad kallar man det för någonting? Jo, men det är det väl. Det är fler gårdar faktiskt. Men jag är uppvuxen på huvudgården, den heter ju Harry Säteri. Ja, just det. Nu har vi kommit till, vi har ju 2 baser, det är Harry och sen är det på Ekeby. Ja. Nu har vi kommit till Ekeby här har vi en spannmålsanläggning bakom oss. Ja. 4 silos, de rymmer 1000 ton vardera. Ja, de är groteska. Åh jäklar. Så att det är alltid liksom, det ni planterar och sår och plockar upp sen, det måste ni kunna förvara någonstans. Ja, precis. Och det blir här då? Det är hantering och lagring av spannmål. Okay. När man tröskar på hösten då är det fuktigt, spannmålen blir för blöt. Och då får man torka ner den till en lämplig lagertemperatur. Aha. Så att den ska hålla sin kvalitet. Och framförallt för att den ska gå till försäljning till rätt pris. Ja, just det. Men hur länge ska det liksom torka? Från att man tar upp det ur backen, när är det färdigt sen för nästa steg? Liksom? Ja, men det är färdigt för försäljning inom ett par dagar. Ja, okay. Egentligen. Det här är så något som kallas för en kontinuerlig tork. Så att och det är som det låter kontinuerligt, att det går på löpande band. Ja. Att säden rinner igenom det som torken pannan en gång och sen är den färdig. Sen kan man justera lite däremellan och torka om och greja. Men tanken är att det går igenom torken en gång. Sen kommer det ut en färdig råvara, spannmål i rätt vattenhalter som går på försäljning. Ja. Och sen avgör vi senare om hur mycket vi säljer, vad vi säljer lite med. Men då kan ni spara lite grann? Om Precis. Ni inte vill vi kan ju lagra över vinter eller till våren eller när man tänker sig att priserna ska bli bättre. Då. Ja, just det. Och tyvärr är det ju dåligt läge för spannmålsodling och jordbruk överlag. Ja. Det är dyra insatsvaror och dyrt med gödsel och drivmedel i kombination med ett dåligt spannmålspris. Ja. Vad är det för spannmål? Du säger spannmål, men vad är det rent liksom, spannmål är ju, vad kan det vara som är där inne? Det är oljeväxter är en del, men spannmål är ju vete, lite havre, men huvudsaken är höstveteproduktion. Okay. Det är höstvete vi odlar och sen brukar vi sätta andra marginalgrödor och då är det ärtor. Det var med handen som sådde ärtor här bakom på Harry Säteri. Och sen är det oljeväxter, det är raps. Man har en växtföljd, man måste bryta av med lite olika sorters grödor. Okay. För att inte få växtsjukdomar och sen för att gynna, de har ju olika egenskaper grödorna, så man måste gynna det som kommer efter. Att det blir dåligt om man bara har höstvete 10 år på raken, så då kör vi höstvete 2 eller 3 år och sen bryter man av med oljeväxter, tar man in raps. Och sen är det också, vi som odlar så mycket, att man måste sprida ut sina ägg. Att skulle man ha höstvete på alltihop, då kommer det vara moget samtidigt. Då. Att då blir det, vi kan inte tröska allt på en gång. Nej, just det. Utan då måste vi ha lite som blir redo innan. Så man kan börja tröska så man liksom knyter ihop det. Och här inne har ni lite mer grejer som kommer gå varma framåt hösten? Precis. Eller? Så här har vi vi har 2 skördetröskor. 35 fot vardera. Från John Deere, det är rotortröskor. Och sen har vi en annan liten rolig grej som gömmer sig här inne. Det är en fältvagn. Aha. Från USA, och den lastar 40 ton på en hjulaxel. Okej, men det som står här inne nu då, det är sånt som man använder mer när det är dags att skörda alltså? Ja, precis. Det är lite blandat. Huvudsak skördetröskor. De står och väntar på hösten. De här går ju lite timmar, men de går intensivt när vi väl kör. Då tröskar vi 5 veckor i sträck från början till slut, och sen kan det vara något uppehåll ibland när det regnar. Men ungefär mellan 20 och 25 tröskdagar räknar vi på att det behöver vi ha. Och när vi kör på båda maskinerna liksom? Ja, ihop då. De går i lag. Så att de är på samma ställe, på samma åkrar i stort sett. Men det är någonstans mellan 20 och 25 dagar i tröskan behövs ju.
Och för att de här ska flyta på och ha ett bra flyt, då går de hela tiden. Och då kör vi flygande tömning, vi stannar aldrig upp vid lastbilen. Utan det är här fältvagnen kommer in i bilden. Så att då stannar inte tröskan, man tömmer ur i farten. En flygande tömning och sen... Alltså röret ut, man tömmer och maskinen går vidare. Liksom. Precis, och då tröskan jobbar vidare. Fältvagnen går till en lastbil som väntar i åkerkanten. Lastbilen lastar, det är därför fältvagnen lastar 40 ton då, för att 40 ton är fullt på lastbil. Så då är det lastbil med släp, en fyllning och sen sticker den iväg. Och det gör ju att vi klarar oss med i regel 2 lastbilar under hela skörden. Ibland behöver vi ha 3 när vi är som längst bort. Men kan den gå hit då till exempel och tömma här? Så då går våran lastbil till våran egen spannmålshantering och tippar in då. Men alltså det här, man ser bilder ofta på de här maskinerna och då är de ute på ett stort fält. Man fattar inte hur stor de är. Alltså du måste ju vara dryga 2 meter. Kan inte du bara ställa dig här så får man lite så här perspektiv på... Och bakhjulet är ju liksom... Ja, de är stora, det är de. Ja. Sen har vi bandtröskor, det är bandställ på dem istället för stora breda däck. Och det är ju dels för att de ska gå stabilare ute i åkern, att annars så börjar en sån här stor tröska, den börjar studsa helt enkelt. Och sen är det också för att ta dem på vägen att med banden så får vi en bättre bärighet men de blir smalare. Just så vi har mycket refuger och kantstenar och smala vägar och sånt där som vi ska köra på då. Så det är trångt, det är precis åt alla håll att det går. Med höjd, bredd och längd. Och sen har vi, varje tröska drar ju sitt egna skärbord bakom då. När man flyttar? Så när man flyttar mellan åkrarna då ställer de av sitt skärbord på en vagn och sen tar de det bakom tröskan. Och sen åker de vidare till nästa ställe. Jäklar. Och så börjar de öppna upp. Tröskorna kommer först, öppnar upp fältet. Sen kommer fältvagnen och sen kommer första och andra lastbilen. Hur är det då första dagen när man börjar liksom? Man börjar tröska? Ja, men det är häftigt. Det är ungefär lite som vårbrukets premiär idag här. Att man börjar så. Första sådden och första skörden är ändå speciellt. Att nu är det dags igen. Och sen är det en lång period. Den kan bli ganska intensiv för många. Särskilt om man inte är van. Men det man lär sig hur det går till egentligen. Men de här går i princip dygnet runt då? Nej, utan vi kör bara dagtid. Okej. Vi kör ganska länge. Vi sätter igång någon gång vid 9. Ofta tröskar för det blir dagg på nätterna. Så vi kör inte hela nätten utan vi kör ju i stort sett dagtid och sen in på kvällen. Men fram till 10-11 på kvällen, där går smärtgränsen ofta på höstarna. Sen kommer ju daggen och då får man en annan vattenhalt på säden. Så skulle man fortsätta köra och tröska på, det kan nog gå ganska bra rätt ofta, men då får man torka mer. Ja, just det. Spannmålen, alltså höstvetet, ska ju ner till en vattenhalt på 13%. Och då kanske vi har 14 eller 15% i åkern och sen får vi 16-17 på nätterna och då är det ju andra kostnader i att torka ner det där i torken. Då. En onödig energiåtgång istället för väntat nästa dag. Just det. Ser ni de värdena direkt i maskinen eller är det först när det kommer hit man ser? Nej, utan de har vattenhaltsmätare i tröskan. Då. Ja, du har det. En integrerad som mäter på löpande band i det som går igenom den. Okay. Så det har förarna ganska bra koll på. Sen kontrollerar man ju igen i torken. Med en handhållen mätare. Ja, det man har fått in liksom. Precis det man har fått in som maler sönder fröna. Det blir som mjöl och sen testar den på det. Då får man en bättre testning. Det här går lite fort i tröskan. Ja, just det. Så den blir ju mer exakt. Ja. Men man må ju känna sig som kingen när man sitter och spakar en sån här, eller? Det är som det står bak på Scania, King of the Road. Det är lite så. Men är de här lite samma också som traktorerna, att de kör lite själv ut efter ett mönster, eller sitter man och kör mer manuellt med de här? Nej, vi tröskar ju med den här GPSen, att tröskan styr, den går ju rakt. Man i samma riktning som vi sår i. Ja, precis. Men sen så, det är ganska mycket styra för föraren också. Alla hinder och all vänttegen är ju runt fältet, hela yttervarvet ska ju köras manuellt och sen det är mycket ställa in och mycket... De får liksom inte sitta och sova de som kör, utan de måste vara ganska alerta när man tröskar. Man måste lyssna på ett missljud, man måste märka att det kan ha någon lucka eller något som är öppen och då rinner det ut spannmål i andra ändan där det inte ska ut. Och just det. Har man felinställning då blåser man ut säden här i bak då.
Då har vi efter tröskan har vi något som kallas för hack. Ja. Att om man släpper en sträng till exempel som man ser på åkrarna när man kan pressa halm, då kommer det ut här. Och vi som inte pressar så mycket halm med att vi inte har några egna djur, vi kör ut i hacken istället då. Aha. Så har man en halmlucka här innanför som man ställer om från hytten. Och då går det via hacken, så det sitter hundratals knivar bakom plåten här. Som slår sönder det, som hackar sönder stråna för att de ska påskynda nedbrytningen egentligen. Det går lite lättare när man bearbetar jorden på hösten. Alternativet är ju som du säger att lämna sträng som man Man kan göra balar av. Ja, precis. Men vi brukar inte lägga så mycket strängar. I och med att vi inte har några djur. Nej, just Utan halmen brukar bli kvar på åkrarna och sen vi kommer till andra ändan. Vi har ju jordbearbetningsverktyg på kanten här. Ja. I form av kultivatorer, vi har en tallriksharv och sen har vi en plog också. Ja. Och där har vi faktiskt provat att plöjt med roboten, det funkar bra. Ja, just det. Så att, det körde vi premiär med i SM med plöjning här i höstas. Ja. Troligen först i Sverige med autonom plöjning. Så det var roligt, det funkar bra. Vi är över förväntan. Och det jag tänkte säga, det finns det faktiskt ett eget avsnitt om. Så att jag kan länka in det här, kan du kolla på det. Men alltså jordbruket, det är så, det kräver liksom den här maskinen gör den saken, det här redskapet gör den saken. Även om den används en gång per år så måste den ändå finnas där för att liksom sköta helheten. Jajamän. Det är lite samma för alla med jordbruk, att alla ska göra samma sak samtidigt. Ja, just det är klart att om man inte odlar så mycket mark så kanske man kan dela tröskan med en granne. Ja. Men då kommer man till det problemet att vad händer om jag vill tröska när grannen ska tröska? Ja, just det. Och det är därför man behöver ha egna grejer. Just det. Sen finns det såklart maskinstationer och lite blandat. Här ser vi sprutan, ny för i år. Vad är det här då? Det här är ju växtskydd kan man säga. Så att för att få de här fina skördarna som vi tar så går det åt ett slags växtskydd. Alltså man hjälper grödan med olika bekymmer. Då kör man med en sån här. Ja, så att man kan få svamp i höstvete och då kör man med sprutan från det. Och det är vissa ogräs blir besvärliga, de tar över. Då kör man med sprutan. Att en spruta och konstgödselspridare, det är väl egentligen grunden till det moderna jordbruket. För att det ska funka och för att alla ska bli mätta. Hade vi inte haft de här grejerna då hade inte maten räckt, tyvärr. Ja, det är så. Det är så. Så att, men den här gör alltså att man får ut en bättre slutprodukt? Ja, kan man säga. Precis. En bättre och en renare framförallt. Att, vad är det svåra med lantbruk idag då, 2026? Alltså det finns jättemycket hjälpmedel, det finns till och med robotar som kan göra en del av arbetet. Men vad är liksom utmaningarna? Ja, men det är väl kostnader. Ja. Att, en del kanske har hört om det här omställning 90, det har varit sämre tider på 90-talet och gårdarna blev större och bönderna blev färre. Men det har aldrig varit så dyrt med jordbruk som det är idag. Att, maskiner och utrustning och slitdelar, priset på järn är så pass dyrt att marginalerna krymper hela tiden. Det är väl en utmaning. Jag tror att Peter startade det här för 30 år sedan. Och det har bara blivit svårare att starta nytt jordbruk och liksom en ny gård sedan dess. Det är en tråkig utveckling. Bönderna, de behövs ju. Och för folk som har djur, kossor och får och sånt där, det är inte lätt det heller. Nej. Att det är mycket regelverk som ställer till det för dem. Det blir svårare och svårare att köra småskaligt. Ja, och det är tråkigt. Och det är därför ni väljer också, liksom, ni är så pass stora att ni väljer att göra så mycket som möjligt självgående, alltså in-house kan man säga. Ja, precis. Vi gör ju allting själva, hela kedjan. Ja. Och så är det väl lite med jordbruk överlag att det är väl lite som det här är ett ganska bra exempel att det som går sönder, det försöker man laga själv också. Ja, just det. Att en bonde, en entreprenadverksamhet kanske köper en ny sån där grej som gick sönder. En bonde, han tar fram svetsen och lagar liksom. Att marginalerna finns inte där för att köpa nytt utan det vill till att man håller liv i de grejerna som finns då. Men är man liksom nervös där då? För det är väl ändå mycket som lämnas till väder och vind som man inte kan påverka? Ja. Alltså det är mycket pengar i backen som man inte styr över. Det är det absolut. Väldigt mycket pengar i backen. Och
när vi börjar så idag är ett bra exempel på att nu är fröna i backen. Så att de har ju kostat pengar från och med idag då, kan man säga. Att fröna är där. Nu ska vi vänta på lite regn. Hoppas att det kommer upp något, att det blir något. Och sen ska vi gödsla där och sen ska vi köra lite växtskydd på grödan. Det kostar pengar och det är jobb, tid, drivmedel. Och sen får man hoppas att det inte regnar bort i höst då. Ja, just det. Men sen det finns många domedagsprofeter också. Väder och vind styr man ju inte över liksom. Att regnar det så regnar det, då är det så. Det är lite som vintern. Vi kör när det är bra väder, bra för den. Så att då kör vi järnet och försöker bli klara. Vi är ganska effektiva, vi får mycket gjort på kort tid. Är det. Och det är väl det som är liksom marginalen i jordbruk. Att det måste gå undan för att det ska gå runt sig. Och därav den här då? Ja, precis. Det här gigantisk är en stor fältvagn. Fältvagn, en Kins från USA. 1300 bushel heter i modellen. Det är 40 ton hästvete på en axel. Och den här tog vi hem, den gör sin 5:e säsong nu. Den funkar felfritt. Det är den enda i Sverige vad jag känner till med att vi har importerat den själva. Ja. Nu måste du stå här igen för referens. Gud. Det var lite roligt när vi byggde ihop den här då. Jag satte inte den här böjen på. Utan då 4 gubbarna ner mig i röret. Jag skulle koppla in en bult eller vad det var i botten där. Så fick de lyfta ur mig igen. Så stort är det. Ja. Och den här lastar vi ur 40 ton på cirka en minut. Oj jäklar. Så snabb är den. Men då går det åt en 8000 John Deere. Cirka 400 hästkrafter framför. Jag tänkte framför K-axeln för att det ska... Ja, det är lite det går power åt lite för att dra den här. för att dra runt den här, så är det. Men då är den här då som tröskorna tömmer ur den här. Ja. Och sen... Det här är förlängda armen mellan tröskan och lastbilen. Utan den här då skulle inte våra trösklag vara lika effektiva. Nej. Och då kanske vi hade fått hålla på 10 dagar till. Ja, just det. Och det är ju det som oftast är marginalen, att det blir bråttom på hösten. Ja. Det börjar regna och vädret slår om och det blir sämre. Man måste försöka rädda det som har kostat pengar hela året. För det är ju som i jordbruk att det är mycket kostnader på lång tid. Att från såmaskin ända fram till tröskan kommer igen så är det kostnader. Och ända fram tills man har sålt det där igen då. Just det. Och sen efter tröskan så börjar det om, då ska vi bearbeta jorden. Halmresterna ska förmultna och vi ska så igen. Så då börjar ju kedjan om liksom. Ja. Men alltså det är mycket avancerad teknik och det händer grejer hela tiden. Men någonstans i grund och botten så är det är jord som ska flyttas. Ja. Och så är det liksom, däremellan ska man hitta en balans. Det ska väva samman. Ja. Vi ska harva så och plöja som man gjorde för 100 år sedan, fast det här är modernt. Ja. Och det är klart att det kanske kan vara rätt beslut att man är ute tidigt på våren. Man sprider konstgödsel på höstrapsen i frosten när jorden är frusen. Och så funkar det, och sen kan det vara helt fel andra dagen att ge sig ut. När det inte är för det. Så man ska köra rätt tid när det är jordbruk. Kör när jorden leder sig, kör inte när det är för blött. Man kan göra av med otroligt mycket tid och pengar på fel ställen, att det blir helt bortkastat. Ja, jag tänkte säga hur mycket hjälpmedel och liksom självkörande maskiner det finns, så man måste ju ändå liksom grunda det i egna beslut någonstans. Precis. Och kunskap. Det är handpåläggningar som kommer. Ja. Så vi alla 3 som är på gården här, framförallt jag och Hannes, vi har gått lantbruksskola. Ja. Och det har Peter också gjort. Ja. På hans tid var den 2 år, nu är den 3 liksom. Ja. 3 år på gymnasiet om jordbruk. Och det man lär sig är ganska mycket mer än att bara köra en traktor, kan man ju konstatera. Köra traktorn, det är basic. Ja, exakt. Det är grundkursen, sen är det lite mer ingående. Och sen är det ett intresse också. Ja. Ja. Att jag tror att ska man hålla på med jordbruk, då ska man ska tycka att det är roligt. Inte bara att man kanske gillar maskiner som många gör. Nej. Utan man ska tycka att helheten är bra med den här gröna näringen. Och vad man producerar. Vi jobbar ju ändå med livsmedel. Ja. Det är det ska bli. Att, det finns ju mycket myter att vad bönderna gör. Men det är faktiskt mat till världen som vi producerar. Mat på borden. Så är det. Vi måste ju äta om vi ska leva. Ja, men grymt. Kul att få kolla nu när det liksom drar igång. Och så får man väl komma hit och se när de här är in action också. Ta ett reportage i höst när vi tröskar för fullt. Ja, exakt. Då vi brukar säga att då börjar cirkusen.
Vi börjar samla klockan 9 på morgonen. Ja, jäklar. Grymt. Kul att komma hit. Tack du. Ha det. Detsamma.